Titta, vilken fantastiskt fin bukett. Massor av mittelbanor. Jag fick den av svärmor och Patrik igår. Så fint. Så fina blommor. Tack snälla för det. De gjorde mig verkligen glad. Nu är det dagen efter operationen och jag är hemma och det är så skönt att vara hemma. Jag har inte riktigt fått tillbaka rösten riktigt än, men den kommer sakta men säkert. Igår opererade jag ju mig som sagt och jag fotade lite grann, så jag tänker att vi kan väl kolla på det och så pratas vi vid lite grann efteråt. Och nu är jag här på operation i omklädningsrummet och det här är inte roligt. Och så, jäkla kläder alltså, usch. Jag har varit jättelugn på morgonen men nu hörde jag jättestressad av det här. Jag är så andfådd. Ja, nu ska jag gå ut härifrån och se om jag får mig en säng att ligga i. Nu ligger jag här i sängen och har precis talat med doktorn. Har jag fått en nål? Det gjorde ont som fan. Att ligga här på sådana ställen, det är ingenting för människor med HSP. Jag kan inte tänka mig att människor utan HSP tycker att det är så kul heller. Det här är ett väldigt öppet landskap. Som, ja. Jag gick precis iväg på de mest ovärdiga. Grejen. Jag ska gå på toaletten och medicinera lite grann. Ja, det är inte trevligt. Man kan inte prata heller. Ja, alla hör ju ändå vad man säger. Det är väldigt nytt och fint här allting. Men jag tror att om man byggde om här att man tänkte väldigt mycket på personalen och väldigt lite på patienten. Jag brukar nästan aldrig klaga och gnälla liksom, utan ja, jag försöker att go with the flow, men det här måste nämnas, det var inte alls trevligt. Okej, så doktorn har varit här och förklarat hur operationen går till och så. Och jag fick verkligen argumentera för min sak att få med mig smärtlindring hem. Hon lovade dock att jag skulle få det, så får se om de håller vad de lovar, för jag vet att jag kommer att behöva smärtlindring. Jag äter ju ingen smärtlindring annars. Jag har ju bara vanlig Alvedon och någon antiinflammatorisk ibland. Jag har ju slutat med all annan typ av smärtlindring, men jag har opererat mig förut, så det vet jag att jag kommer att behöva det. Och det är också viktigt att jag får smärtlindra mig då jag får såna här extra smärta. Ja. Nu ska vi se om nu är klockan 10 i alla fall. Och jag får se när jag kommer in på operation.
Förhoppningsvis så blir det snart. Jag har varit vaken sedan klockan 5. Så det blir en väldigt, väldigt lång dag det här. Det är också en sak som det är väldigt svårt att vila här just för att det är så öppet och man har liksom ingenting att stänga in sig. Det går ju folk här runt hela tiden. Det som inte riktigt gjort för patienten här. Alltså det här ljudet. Jag vet inte om det framgår i kameran, men alltså det är rena döden av för mycket sår eller prat. Jag blir stressad av det. Det är klockan 11. Jag har inte kommit in än. Det börjar bli så oskönt att ligga här. Jag börjar få så ont i kroppen. Nu luktar det både kaffe och mat här. Det är inte snällt alltså. Nej, nu är det lunch här. Så jag lär inte komma in på ett tag. Klockan är snart 12. Då jag oroar mig inför såna här grejer, då är det precis de här grejerna som jag oroar mig för. Jag oroar mig mycket mindre för själva operationen. Det är sånt här som är så stressande. Det är stressande och det gör ont. Fy fasiken. Det är precis nyopererad nu. Jag har börjat vakna till och sådär. De var tvungna att söva mig så... Jag har inte riktigt rösten och så. Men just nu så har jag varit på uppvaket och jag har fikat lite och sådär. Så jag har börjat att pigna till, så nu ska jag åka hem om en liten stund. Så här ser det ut i väntrummet. Det är som meningen att man ska... vakna upp här. Eller vakna till i alla fall. Vakna upp, jag har ju i en säng såklart. Ja, jag sitter här och väntar på Patrik. Okej, klockan är strax före 5. Patrik har precis hämtat mig. Jag tänkte att jag skulle ge min spontana reaktion här nu på den här upplevelsen. Det sista jag sa, Patrik, det var... Nu, vad ni än gör, stick mig inte i min högra arm eller hand där jag har min skada. Om jag är döende, då får ni göra det för att rädda mitt liv. Vad är det första jag ser för någonting? De har stuckit mig. Det är så mörkt här nu, så jag är alldeles blå och svullen här. Det kommer inte att bli trevligt, jag vet det. Ja, jag fick vänta jättelänge. Det var så jobbigt. Jobbigt var ju att ligga i en sån här himla liksom, hård väntesäng. Jag fick ju så ont i kroppen. Och sen den här... Alltså, vi måste prata om den här miljön. Den var helt... Jag är fortfarande lite chock över det där.
Jag har ju opererat mig många gånger genom åren och aldrig har jag varit i sån här, den här miljön var helt ny för mig. Men då man kommer på en sån här dagavdelning så ligger man, alla som har legat på ett uppvak vet att det är ganska så här öppet. Ja, det är som ett ganska stort rum som är liksom öppet och så skärmar man bara av så där. Det finns inga rum eller någonting. Och precis så var det här också. Och för mig var ju det var helt förfärligt alltså. Ja. Ja, så bilden. Ja. Just liksom allt ljud och jag vet inte om det är jag som är så här extra känslig för såna där miljöer, men alltså det här är ju inte okej som patient alltså. För att särskilt om du ska söva så är det ju väldigt viktigt att man somnar harmoniskt. Jag somnade ju allt annat än harmoniskt. Och dessutom, då vaknade jag ju inte harmoniskt heller. För det man säger att de som somnar liksom glatt och harmoniskt inför alltså en sövning, de vaknar också glada och harmoniska. Och jag är ju helt förstörd, alltså jag vet inte, jag har inte riktigt slutat gråta än, alltså det har verkligen runnit tårar nu ett par timmar här. Ja. Vad sa de om inte ringningsbedövade? Ja, de pratade ju om att de eventuellt skulle ryggmärgsbedöva mig. Men sen då, det blev ju så struligt med det här med den här, jag har ju ryggmärgsstimulator inopererad med pacemaker och ingen visste hur man skulle hantera den där. Och sen då han som hade bestämt då att jag skulle ryggmärgsbedövas, han tänkte ju inte på att jag har ju en lång stav i ryggmärgen. Det kom de på där på operation, så att de bara tvärbestämde idag att jag ska sövas istället. Så att det kommer ju liksom också lite grann så där som en chock, så att ja, det inte blir som man har bestämt och kommit överens om. Ja. Ja, de gjorde ju väldigt dålig research. De försökte ju fråga mig flera gånger också angående den här ryggmärgs, den här staven som jag har i ryggmärgen. Och liksom, jag är ju som ingen läkare, så vad ska jag säga? Att den är där och att den liksom, att den alstrar ström om man sätter på den och ja. Förmodligen så är den avstängd för att jag tror att den är avstängd och så. Så att ja, mer, jag kan liksom inte säga mer. Ja, men min spontana reaktion är i alla fall att jag fick först klassig vård. Alltså vilka stjärnor de är och vad duktiga de är alltså. Det är min spontana reaktion, förutom de här fadäserna bevisar ju liksom vad ovanligt liksom mitt tillstånd är, att de liksom har ingen aning, de har inga rutiner, de vet inte vad de ska göra för någonting. Så, och man märkte också att de var väldigt så här pressade på tid, alltså att jobba under de där förhållandena, alltså de gör ju det väldigt väldigt bra. Ja, fick jag några värktabletter med mig hem då. Jajamensan, det fick jag. Det var inte helt lätt att få med sig dem hem, men jag stod på mig, så att här har jag några utifall. Vi får väl se om jag kommer att använda dem, men jag har dem i alla fall som en trygghet. Nu ska jag hem och krascha, så uppdaterar jag senare. Var som en pers det där.
Undrar vad de gjorde där på operationen egentligen, då de beslöt sig för att sticka mig här till exempel. Det här är ju min skada, det är här jag har ja, huvudparten av min skada, liksom härifrån och hit. Där jag fastnade i den här maskinen och har CRPS här. Efter allt vad de sa så gick operationen väldigt, väldigt bra. Så att det var liksom inget akut eller någonting som behövdes göras. Utan ja, jag vet faktiskt inte varför. Och det är inte första gången jag är med om det här. Att jag har bett om att de helst inte ska använda min högerarm. Men de gjorde det ändå. De satte även manschett för blodtrycket på min höger. Så jag är väldigt mycket, jag är väldigt blå här också. Så ja, jag är som blåslag lite överallt idag, men i övrigt så gick det väl okej. Det framgick väl av videon var min största oro låg någonstans. Och nu så här efteråt får jag processera lite mer liksom själva orsaken och anledningen till varför jag var där. För min största oro liksom inför operationen, fokus låg liksom inte på ett eventuellt cancerbesked eller så. Som du märkte så ligger det mycket mera i den här liksom miljön som man måste befinna sig i och av stressen inför allting. Och ja, man liksom tappar ju kontrollen och sådär. Och ja, väldigt stressande alltihopa. Men ja, i alla fall så vill jag vara väldigt tydlig med att jag har ingen cancerdiagnos. Än. Det är ju det här som vi håller på att undersöka. Och också därför som jag har opererat mig. Och det man gjorde igår, det var att man tog ut polyper och så skrapade man bort slemhinneförtjockning som ja, påvisade cellförändringar. Det här har man nu skickat till patologen och det är inte först då som jag får veta till 100% ja, om jag har cancer eller inte. Det liksom borttar ju ändå inte det här att man ja, det är liksom en omöjlighet att gå och tänka att inte tänka att herregud, har jag cancer nu eller vad? Så ja, det är, jag vet att en del har blivit väldigt oroliga för mig och jag har också varit väldigt, väldigt orolig och säkert flera i min familj har varit det eller är det. Men jag, ja, som sagt var, det är ingen som vet riktigt ens att oron är ju såklart mänsklig, men ja. Man får nog inte oroa sig allt för mycket i det här läget utan det är ja, får ta en dag i taget liksom och se och ja, som sagt vänta på patologens resultat här nu då. Men jag ska säga det att jag har en väldigt god känsla över det här för dels har jag statistiken med mig, prognosen är väldigt god. Och sen efter operationen så kom ju läkaren och berättade. Jag hade en kvinnlig, jättefin, duktig läkare som kom och berättade hur allting hade gått och så vidare. Och vilka fynd hon gjorde och hur det såg ut och sådär. Och min känsla var direkt att ja, men den här tanten är nog inte så dåligt skick ändå. Så ja, jag till och med vågar säga det högt så här. Det skulle jag aldrig ha gjort om jag inte hade en väldigt stark känsla. Men
Ja, jag vill ändå reservera mig för att jag kan ju ha fel. Det är ju, jag är ju verkligen ingen doktor. Så att, ja, vi får helt enkelt vänta och se på provresultaten. Ja, men den här upplevelsen i sig, den vill jag nog inte riktigt göra om. Jag tror att om jag ska operera mig någon fler gång, vilket jag vet att jag kommer att göra. Jag har en annan operation som väntar. Det är inte, jag vet inte om den kommer att ske i år eller när den kommer att ske. Det beror lite grann på mig. Det är när jag orkar, för jag har, som jag sa i tidigare, ja, jag har ju den här ryggmärgsstimulatorn inopererad, och den här är dels är den gammal och dels så, ja, de som skutar ger effekt efter ett tag, och det är ju, de ger effekt väldigt bra i början och sen avtar den här effekten för väldigt många, och för mig så är det liksom, det är mycket bättre att ta ut den, för att det är också, det gör ont och är jobbigt att ha den här inopererad också. Men tidigare så har ju fördelen att ha den övervägt liksom nackdelarna. Men nu överväger nackdelarna mer än fördelarna. Så det är liksom dags att ta ut den. Och ja, jag ser ju inte fram emot den operationen. Men den är ju förmodligen förknippat med mycket mindre oro och ovisshet. Så att det blir ju säkert annorlunda. Men ska det vara något i en så här liknande miljö? Det här var, har du varit med om en sån här typ av miljö? Där man ligger liksom helt öppet inför andra. Jag ska berätta en historia från gårdagen. I videon så säger jag att jag var iväg på en ovärdig tripp där till toaletten. Och jag skulle alltså medicinera, jag skulle föra in 2 tabletter vaginalt för att lösa upp livmodertappen så att det skulle bli lättare att operera. Och det här tyckte hon att jag skulle göra i sängen, i den här öppna miljön. Och jag sa nej, jag ska inte göra det i sängen, utan jag går nog på toaletten. Och så sen då, toaletten är ju långt borta ifrån sängen ligger. Så då ska man gå liksom i de här ovärdiga kläderna, och man är liksom i princip naken inför alla personer som också ligger där och som jobbar där. Och ja, då kom det fram en kvinna till mig och väldigt snällt försökte trösta mig lite grann och sa att jag var liksom, det här går bra, det är bara kvinnor här och så vidare. Men för mig så spelar inte det någon roll om det är män eller kvinnor, utan det är ju liksom bara det faktum att det är, ja, människor. Så att jag hade nog inte mått sämre om det hade varit en man eller män som hade stått där, utan jag hade nog inte kunnat må så mycket sämre i det läget. Alltså jag vet ärligt talat inte hur man tänkte att det skulle vara bra för patienterna att vara i en sån här miljö som är så öppen och helt oskyddad. Man har liksom ingenstans att ta vägen med sitt privata. Och det är ju under många timmar. Jag kom ju dit liksom 7:30 och jag åkte iväg på operation strax efter 12. Så att det är många timmar och ja. Jag är helt säker på att du som tittar på det här, du förstår att det här var inte jättetrevligt. Men då, vet ni, att de var så duktiga och snälla, och det jag kom in på operation, och de beslutade att jag, tvärt att jag skulle sövas och sådär, och jag skulle ju ryggmärgsbedövas, och så ja, kom de ju på att ja, jaha, du har en stav i ryggen, vi kan ju inte sticka en nål där, nej. Det går ju inte så bra, nej. Så då fick jag ju tvärsäva, så blev det som chockartat, alltså gud, vad här.
Jag vaknade ju inte alls upp bra. Alltså jag grät och grät och grät. Jag mådde så illa och jag grät. Och det bara rann överallt, du vet. Ja. Ja, det var verkligen en stor, stor pers. Och sen har jag varit så... Det här är också helt knäppt. Men jag var så slut. Och när jag kom hem så orkade jag ju inte... Jag orkade ingenting. Såklart gjorde jag ju inte det. Men jag kunde ju inte sova. Jag var så överstimulerad av allt det här. Så att jag låg vaken till 4 i morse. Så jag var vaken nästan ett helt dygn. Ja, undantaget då medan jag var sövd. Men narkos är ju liksom ingen sömn. Det är ju ingen vila så. Ja. Det som... Ja, många gånger då jag gör sådana här saker. Jag var ganska lugn innan vi åkte dit. För att stressen brukar jag göra alltså jag brukar göra bort. Liksom göra bort den innan. Och alltså jag var ganska lugn då jag liksom åkte upp på operation. Och det är som att jag går utanför min kropp lite grann. Och ja, som lämnar kroppen lite. Och så får jag bara överlåta till andra. Att, ja, om jag litar på dem så då, ja, då tänker jag att då får de fixa det liksom. Och det gjorde jag till en början. Men sen... blev jag bara mer och mer stressad och spänd på grund av den här miljön och ja. Ja, det fattar. Nu ska jag inte prata mer om det. Jag vill tacka alla så jättemycket som hejar på mig och sådär. Och det här önskar jag verkligen ingen att de ska behöva vara med om. Och vet ni att om man ska ta med sig någonting från den här videon... Så kanske inte är så mycket mig personligen, utan är du i min ålder, alltså 50 plus eller kanske tidigare också, men att du i alla fall har kommit in i klimakteriet och slutat blöda och sen helt plötsligt får en blödning, sök läkare på en endaste gång. För att det kan vara så avgörande om man ska få en god prognos eller inte. För att polyper och cellförändringar medan man menstruerar, det är nästan aldrig någonting elakartat. Men då man har slutat att blöda... Och så får man polyper och slemhinneförtjockningar, alltså cellförändringar och sånt där. Och då det kan vara farligt. Så ta med dig det från den här videon så gör du mig väldigt, väldigt glad. Och sök läkare direkt. För de är fantastiskt duktiga på det här. Nu för tiden och jag tycker inte att jag har genomgått någon onödiga ingrepp nu utan de har gjort precis allting som behövdes göra så jag känner att jag är helt och hållet renoverad här nere här inne nu så att förhoppningsvis så får vi får alla hålla tummarna bara på att jag blir liksom som en helt ny tjej efter det här. Och såklart berätta, jag uppdaterar så fort jag vet någonting om patologresultatet här nu. Men ja, om vi alla bara tänker att det kommer att bli bra så ja, får vi hoppas att det blir så. Tack snälla och kram på er allihopa. Ja, jag blir verkligen rörd och jättevarmt och fint. Tack snälla. Vi hörs snart igen. Hej då.